Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter länkarm Volkswagen Polo 4 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de främre hjulen. Använd fast nyckel nummer 18. Skruva loss hjulledets fästelement från styrspindeln. Använd hylsnyckel nummer 18. Skruva loss härvärmsfästena från hjälpramen. Avlägsna spaken. Installera den nya. För in kulledet i styrspindeln och justera den med ny mutter. Använd fast nyckel nummer 18. Dra åt stångens fästelement. Förse nedre styrarmen med domkraftstöd. Använd hylsnyckel nummer 18. Dra åt stångens fästelement. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.